Ja, men jag tror bockjakten är så stor i Sverige för att alltså det är ju för första riktiga jaktdagen kan man säga. Visst, det finns ju grävlingar och vildsvin och sånt där, men liksom det är liksom startskottet för jaktsäsongen. Här där jag ska jaga imorgon, nu är det dagen innan bockpremiären. Jag ska ut och speja lite ikväll, se om jag hittar dem. Men jag har på mina åtelkameror sett 2 olika bockar här. Den ena har en rätt ståtlig uppsättning horn och den andra har inte det. Jag har lite svårt att se på kamerorna hur gamla de är. Man kan se lite grann i färgen på pälsen och grovlek på halsen och så vidare. Men jag kan inte riktigt klura ut, så min slutsats är att de är ungefär lika gamla än så länge. Och då kommer jag vilja spara den där finare bocken. För de verkar inte vara speciellt gamla. De är inte speciellt tjocka i halsen. Och jag kan inte riktigt se att de har fått gulnad päls och sådär. Så jag upplever dem som ganska unga fortfarande. Som har några år kvar i sig. Och det gör att jag vill åtminstone försöka få till någon typ av rådjursförvaltning på den här marken. Och spara den finaste. Så den får yngla av sig och bli ännu fler fina bockar. Egentligen skulle vi sitta där uppe. Suttit, det tror jag. Men eftersom det blåser så tänkte jag att då får man gå runt och sätta sig här i norr och titta åt det hållet. Vad händer då? Jo, vi stöter ju såklart ett rådjur. Jag hade inte se om det var en bock eller vad det var. Men den kutar upp på hygget här. Lite synd alltså, det är lite taskig timing helt enkelt. Första gången jag jagade bock, då hade jag precis tagit jägarexamen och hade inte ens vapenlicens. Utan det blev som uppsiktsjakt. Men då var det sitta i torn och glo i 4 timmar tills det blev mörkt, så gick jag hem. Såg ingen bock. Däremot satt jag och kollade på en älgtjur i ungefär 90 minuter som stirrade ilsket på mig. Så det var en väldigt passiv jaktform då. Jag visste ju inte någonting liksom, och hade ingen aning om hur jag skulle bete mig och sådär. Det hade visserligen den andra ägaren, men han var lite så här: vi ska inte ut och irra med bössa nu liksom, utan det är bättre vi sitter här och väntar. Men det är klart att jag har lärt mig mycket på de här 5 åren. Om man nu ska se till smygjakt generellt, så det största misstaget jag alltid begick i början, det var att jag hade för bråttom. Jag bara, nu måste jag dit och bara peta på dit, och så stötte jag djur varje gång. Istället för att bara ta det väldigt, väldigt lugnt. Jag ska dit, det får ta 20 minuter då, även om det bara är 400 meter. Liksom. Men nu måste man ta det jävligt lugnt genom skogen, så man trampar på grenar och stöter vilt och sådär. Så det är väl liksom nog en av de största lärdomarna, liksom, att ta det lugnt. Det är ingen idé att stressa. Alltså en tankevurpa från min sida här. Den här marken ligger inklämd mellan några hyfsat nya hyggen. Ett på den sidan och ett här. Så de knallar fram och tillbaka här mellan hyggena. Och det var väl det som den här bocken, det här rådjuret, på väg här på något sätt. Jag borde göra från början nu, bara passera förbi här. Jag går upp och sätter mig på berget där. För då kan de passera här fritt. Idag handlar det inte om att skjuta, det handlar om att titta. Men nackdelen där uppe är det att du inte kan se ner ditåt. Men vi provar. Den här marken ligger i östra Sörmland kan man säga, nordöstra. Och här har vi nyligen fått varg. Och jag tror att vi har 3 olika vargar som går här. Enligt vad jag kan se på kameran i alla fall. I början var jag faktiskt rätt knäckt, för jag tänkte att här kommer aldrig gå mer att jaga mer. Det kommer inte bli något vilt, jag kommer aldrig kunna släppa min hund och så vidare och så vidare och så vidare. Men jag ser liksom ingen skillnad på vilttillgången. Jag tycker det kan gå en varg och sen en timme senare kommer ett rådjur på kameran. Så
Nej, jag är inte så. Det har inte hänt så mycket som jag trodde det skulle göra. Så jag är inte så bekymrad över vargen faktiskt. Det är klart att jag inte vill att de ska... För här är ju bara de har ju inte revir här. Men det är ju föryngring i Sjunda och vad det nu heter. Utväxlingen av det reviret, jag inte minst vad det heter. Men det är klart att jag vill att de ska bo här. Och de vargarna verkar mest vara på väg förbi här. De letar väl efter någonstans att hitta att bo. Så att så länge det bara är en förbipasseringsvargar så att säga, så är det helt okej. Ja, det var ju helt rätt move att flytta. För precis där jag satt kom den där fina bocken ut. Så det börjar skymma lite grann. Det är ganska mycket och jag har lite svårt att se, men jag tycker inte att den ser speciellt gul eller blek ut liksom, utan snarare ganska livfulla färger, rödhet i pälsen, vilket borde tyda på att den är ganska ung. Och det talar ju bara mer för att den ska få vara kvar. Spara den bocken. Jättefina honor. Men när vi satt här, den där bocken verkade inte ens reagera på... Den sket fullständigt i det. Men då när jag satt och pep för att försöka locka ut den lite mer på fältet så jag skulle kunna se lite tydligare. Så rasslade det till i buskarna här nere. Han hade se vad det var för individ, men det var ett rådjur. Det där rådjuret som skällde och smet var ju sannolikt den där bocken. Den andra bocken alltså. Lite mindre. Ja, mig vetligen går det bara 2 bockar här. Men jag hann inte få se den, så jag vet inte om det var den. Om det var det, så hoppas jag för min skull att jag får se honom imorgon igen. Om så här 6-7 timmar. Jag börjar just där. Jag kommer sitta här någonstans och vänta på honom. Imorgon så ska det enligt uppgift inte regna på morgonen. Så jag kommer gå klädd ganska lätt och tunt det bara går. För jag blir alltid sjukt svettig. Sen kommer jag ha min Strasser RS14 med 300 Winmag-konfigurationen. Och här har vi en Saco Powerhead 2 i 300 Winmag. Det är en kopparkula med en plastspets. Och ett 3-18 sikte från Steiner. Nu är jaktsäsongen 21-22 igång. Vinden ligger lite bättre än vad det gjorde igår. Kör, vad kul det ska bli.
ingen lycka den här morgonen. Det blir till att vänta hela dagen. Och gå ut ikväll igen. Då det enligt uppgift ska spy regn ur himlen. Alltså, jag har ingenting emot att gå ut i regnet. Frågan är vad bockarna tycker om det. Så där, tror jag. Tyvärr. Det betyder inte att det är omöjligt. Men vi får väl se. Nu ska jag in och ta ett allvarligt snack med fröken Kudde. Vi har lite ouppklarade affärer, hon och jag. Ja, men mitt bästa bockjaktminne är faktiskt från en bockjakt som jag blev bjuden på några år i rad ute på Ornö. Och ett år, då var det typ det enda året jag inte hade kameraman med mig. Men jag filmade ganska mycket med telefonen. Och det var helt grymt. Det var skitroligt och smög omkring, jag stötte en bock och så stötte jag en till och så var jag nästan på väg att ge upp och fick jag kom på ännu en ute på ett hygge och jag smög och kräla och kröp och det var fästingar och allt möjligt. Men till slut fick jag den och den var jättefin. Och den bocken ligger fortfarande i Stoffes frys, för den ska jag nämligen göra bogmontage på för den var så jävla fin. Så den ligger liksom ett helt sladdrigt face utan någonting i och en hals så här som är helt. Men den ska liksom byggas upp igen och bli ett jättevackert bogmontage. Och det var ett fantastiskt minne faktiskt. Det var jättekul. Och det var, jag la ut den där bilden på Instagram samt typ några minuter efter jag hade skjutit den och då ringde Stoffe direkt och bara, du måste göra bogmontage på den där. Såklart, för han får jobbet. Men det var kul. Annorlunda. Det är sen eftermiddag kan man säga. Klockan börjar närma sig 5. Så det är lite tidigt att gå ut tycker jag. Men det gör inte så mycket. Jag har inget bättre för mig. Och rätt vad det är så står den där. Drömbocken. Jag tänker ju att eller så här, jag försöker tänka som ett rådjur. Och hade jag varit ett rådjur då hade jag liksom chillat inne under en gran eller något när det regnar. Och sen så fort det slutar regna ut och käka och kolla brudar. Upp till Saltstenen blir det nu. Tråckla mig genom skogen så tyst det går. Äntligen tyst. Härligt det med sommarjakt. Det kanske är nu vi ska passa på att ta sig över till den andra sidan. Se om igenom där. Få lite liksom ljudskydd av regnet. Vi gör det. Kom igen. Kör. Välkommen till den brasilianska regnskogen. Vi är på jakt efter en väldigt speciell art, nämligen brassebock. Här faller det mellan 20 och 60 millimeter regn på bara några minuter. Men skämt åsido, jag tror inte att det finns någon bock här. Alltså när det är sånt här väder. Det är ganska miserabelt alltså. Hade jag inte bock nu, då hade jag inte varit här. Eller ens
Alltså, det är bara att gå hem och lägga sig och dra upp täcket. Nästan slutat regna. Där uppe på bergsknallen satt jag igår kväll. Och men jag kände mig lite skymd där några träd. Här var man ändå lite, sitter några meter, ett par meter upp liksom. Men helt oskymd av träd och sånt. Alltså jag har insett att det här med att sitta på berget och knappt se ut mellan träna, det funkar inte längre om man vill åt den där bocken. Så jag bestämmer mig för att smacka ihop ett jakttorn. Det blev en behemoth. Alltså jag har skapat ett monster. Jag tänkte att så här, vad fan, jag tar de längsta bitarna av trä jag har som är 4 meter och 40 centimeter långa och så smäller jag ihop ett torn av dem. Det blev lite för stort. Men jag kan inte backa nu. Nu håller jag på att smälla upp två såna här tvärslår här för att lägga en sittbänk på så man kan skjuta den i djupledet här. Sen återstår utmaningen att transportera ner tornet till där det ska stå. Och ja, det här kommer bli spännande. Höger, längre fram. Nej, akta! In med den. Så. Fan, det kan vara en av mina bästa idéer i hela mitt liv. Vi är klara, färden helskinnade. Det är lite som att liksom, vad fan vet jag, transportera något genom Himalaya. Och backspeglarna klarar sig. All right. Mitt fina torn stått och marinerat där ute ett dygn. Så jag tänker att liksom allt det där livet, oväsendet vi gjorde när vi erigerade tornet, kan man säga så? Det låter sjukt äckligt. När vi reste tornet så förhoppningsvis har det lagt sig lite nu. Det är lite ombytligt väder. Det är väldigt svårt att säga exakt var vinden kommer ifrån. Men min plan för kvällen är smyga dit ut, sätta sig i tornet och vänta ett tag. Händer ingenting, smyga vidare, men jag tror på att sitta där ett tag ikväll. Alltså. Vilket jävla bygge. Bästa jag gjort. Man blir inte svinnöjd när man som jägare möter ryttare. Grejen är att de har ju tyvärr rätt att rida här. Nu var ju de jättetrevliga och bara vände direkt när jag sa att vi ska jaga. Jag var inte jättetrevlig mot dem. Men jag blev så jävla sur. De har liksom inte, de bara rider här utan att fråga. Och jag tror att det börjar bli dags att sätta upp några lite skyltar att det är ridning förbjuden här. För att det är inte så kul. Man har gjort sig till och byggt ett torn och hänger på och det är saltstenar och det är det ena med det sjunde. Och så när man väl ska ut och jaga, då är det brudar som bara håller på och rider omkring här och babblar svinhögt. När jag har ställt tornet så man ser upp på hygget delvis
Man ser upp lite grann på den där ängen. Man ser bortåt åt det där hygget. 150 meter åt det hållet. Ena saltstenen och backen. Så här kan man se in i den lilla vägen som går, liksom en gammal väg, eller stiger numera, som går precis nedanför saltstenen. Och så man ser liksom som en allé ner där. Men vinden ligger precis rakt ner åt det hållet. Det suger ju ordentligt. Man är ändå lite sprallig över sitt nya torn. Sjukt stabilt. Nu 5 meter upp i luften. Lite skakigt, men alltså nu tar jag i. Jag är väldigt nöjd med det här. Och väldigt nöjd med min transportmetod ner hit. Sex jakttillfällen, en dags byggande av torn, ingen bock som är fälld. Den enda gången jag såg den, det var dagen innan den blev lovlig. Är det jag som är dålig eller är det bocken som är helt sjukt smart? Får se om jag lyckas överlista honom nästa år. Oj.